När ställde valberedningen frågan till dig? Igår. Och det var ingen tvekan om att du svarade ja? Jo, det var tvekan. Absolut var det det. Hur har du resonerat? Jag har resonerat kring vad som är viktigast för landet. Jag tycker att det viktigaste är att vi ska ha ett grönt parti som ska överleva nästa riksdagsval. Jag ser ju att opinionssiffrorna börjar närma sig 4% nu. Och det är viktigt att partiet får den här nystarten som det så väl behöver och som väljarna som har röstat på oss faktiskt förväntar sig. Och då ska sakfrågorna stå i centrum. Och jag är väldigt glad och hedrad över att valberedningen och Miljöpartiet brett, för det har ju gjorts ett väldigt brett arbete hos valberedningen, har kommit fram till att jag har störst förtroende att göra det arbetet. Så partiet hade inte överlevt med Åsa Romson. Vad säger egentligen att du överlever med Gustav Fridolin? Ja, det var din slutsats. Jag vet ju att partiet har så många bra krafter och det är ett parti som verkligen vill göra förändring på riktigt. Och jag är helt säker på att tillsammans med Gustav Fridolin som har också ett mycket stort stöd och det säger ju valberedningen, så har vi också kraften att ta partiet vidare. Av allt som hänt de senaste veckorna, vad tycker du har varit allvarligast? Jättesvår fråga, men det är klart att det var ett stort avbräck för oss att Mehmet Kaplan avgick. Du hade velat ha kvar honom i regering? Nej, det var det som föregick det som var det stora, största, tycker jag naturligtvis. Och den diskussionen som har följt efter det och som jag tror att partiet var helt oförberedd på. Och jag vill verkligen säga det, att när det gäller värderingsfrågor så finns det inga som helst tveksamheter kring vad Miljöpartiet står för. Vi står för demokrati, mänskliga rättigheter, jämställdhet, vi är ett feministiskt parti. Och det ska inte råda någon som helst tvekan om det. Och där tror jag att partiet kände sig så tryggt i den förvissningen att man inte tog på allvar de här frågorna i tid. Nu blir du då eventuellt språkrör om kongressen väljer dig. Då får du också ansvar för att sätta samman en del av den svenska regeringen. Kan Åsa Romson fortsätta som minister? Jag har inte blivit vald som språkrör nu och det är fortfarande Åsa Romson som är språkrör, så att det är en alldeles för tidigt väckt fråga. Och dina egna arbetsuppgifter i regeringen då? Du är biståndsminister idag. Vad är du om en vecka? Det är också en alldeles för tidigt ställd fråga. Jag är biståndsminister, det är ett väldigt viktigt uppdrag. Ett väldigt viktigt uppdrag. Jag har en budget på 30 miljarder. Det är inte långt efter försvarsbudgeten och Sverige gör ett stort arbete internationellt genom bistånd, genom våra humanitära insatser och också det konfliktförebyggande arbetet vi gör och det fredsbyggande arbetet vi gör. Vi är en internationell stormakt faktiskt på det här området. Och jag tycker att det är väldigt viktigt att vi ska vara stolta över det arbetet. Det låter som att du gärna fortsätter som biståndsminister. Ja, det ska jag inte sticka under stol med, att det är en post som jag tycker är oerhört viktig. Men sen får vi se nu vad som händer om jag blir vald till språkrör. Tack för det. Tack.